Franksters. Och Andrias, han släpper köra in och träna. Nej då. Så ett la. Vi är ett land. Ska vi få ett lån, all in. Vi är ett land. Levi, ska vi få all in. All in. Nej. Oh ja, man kan göra det. Levi i Amerika. Amerika. Levi i America. Amerika. Se America. Eureka. Amerika. Ja, jag släpper jag börja. Jag kan ju. Gå börja. Men ska det... Drepa. Jag får dräpa heavy. Jag får veta att dräpa heavy. Kan vi ner mig? På heavy. Och här är heavy. Watch this. Nej, han har 16 el. 16 Oh. Jag måste dräpa 16 el. Gå början. What have I done? Alltså kastas inte ljusaren in. Twitta han när vi hade dags att brösta. Halt liksom, vi ser rätt jag liksom. Och då flippar jag över här. Watch this. Oh shit. Heja, let's go. Don't kill another shit. Another shit. Yes, sir. Another shit. Jag stand by there. Här är Mario. Aj. Ja, Mario. Jag hade inte studerat det. Mamma mia. Nej. Sikkert är Mario, jo, men jag bara inte hörst efter. Jag har spittat det. Levi. Gravity. Jag shot Levi. Ja, okej. Åh, nej, bueno. Nej. Oj! Nej. Okej. I'm gonna get you. Det sa vi nu. Alltså bilen där är bara så farlig. Jag sa han nyss att jag hoppade, men jag hade inte någonting. Här I'm uppe. gonna take care of business. No! Kom on, Sverige, du kan klara. Big business! Gonna Du take klarar care of det. business. Okej. No! Ja. Think fast! Think fast! Du 20 sekunder, det är det. Whoop! Hej Back då! up work. Åh nej, jag var helt säker på att det är 9 nu. Okej, klar det. So far so good. Hurry. Go now! Ja! Shit. Strike. Fatality. Ska inte placera mig här. How glory. Hey, Scrubby. Is this car from AA? You can do it, yes you can. Hey there, buddy. Nobody can. You're just- Image kan säga så. You're the Scrubby off of cam. Bränner sig alla. Boo. Nu börjar Esbern. Åh nej. Yeah. Det Shit. förde vi. Kan det bli... Frank och sådär shit. Att träffa mig när man visar det här. Rätt on it. You can do it. That the camera. Jävlar. Nej. Just you wait. Special delivery. Just you wait. Well. What do we have here? Levi. Yeah, so Levi. obnoxious known. Jag gör bara första ligan Frank under samma samman. Ropar? Okej, då ska jag göra. Jag vet faktiskt inte hur det Jag kallar Levi i
Shit. Jeg får bare være ordentlig irriterende, og vite om vi kan gjøre suksess. Det får jeg ikke. I don't get it. Nei, jeg skal få tatt her. Yo, Jeg får damn tatt her hell. i tonen. Oi, Elton! Kassa! Oi. Oh, clever. Så jeg bare sprang til det. Revenge. Just blow away. I'm dead. Hvor er det ikke Mario shit? How glory be. Nei! Levi. Link. Aaron's Link. I I see no link between that. Cheerleader og mailman. Det luktar första liv Frank och samma samman. Frank's mom. Yeah. Fail! Oh. Oh, hey! Just you wait. Scoop in the ear. Oh. Now have you had? Kom op, dan gaan we Oh. bomben ook zo neer. Oh, Oh. TNT. Aj! Andrias. Oh, well. What do we have here? Of course that's friends, though. Okay, tenk om bare hugga det kommer og ta som sitter i midten av en der, men jeg føler jeg har hoppet på her. Åh, jeg klarer det! What? Hei, Andrias! Andrias! Hey man, jag hörde att du var på här. Det blev så ensligt här nu gjort att det. Hold a party med det. Nei, da. Jag tycker jag rätt tillsammans Levi. Ja. Jag känner att det är shit. Oh shit. Bara vänta du. It's right. Yo. Oof. Ouch. Yeah. You'll regret that. You regret that. Har du bara detta vanliga? What the fuck? Det är Andreas. Jag har Norwegian soundtrack. Ja men de. Just you Jag wait. menar så sir. Yes, sir. Yes sir. Frank's mom. Just so wait. Go Frank. I'm Och han not the där. Frank's mom. Minns det mina Okay. Nej, för tredje vinter, ja. Det känns. Nej, kom inte där. Ja. Okej. Feno. Så fantastiskt. Ja, men det En bugga floppen. Oj, Just you wait. Just you wait. Yes, sir. nice badge. Spatch. Inte skapa Frank och mamman och Charles och nya som minne här. Det är vi rädda ovanför. Det är så cool. Det är riktigt. Hey, what do you mean? What do you mean? Bob from work, Carl from Hey, AA. no. Oj! Damn. Waste of character. Damn. Shit, no length ni. Säger den för tunke. Shit. Jag fuck rakt det här. Oops, går tillbaka på den här vägen. Vilken räka? Golden shit man. Oh dear. Jag tar för nära. Nej, det är inte. Small progress. Stå fristen om det. Yes, sir. I'll get my revenge. I'll shit on you, Harry. I'll shit I'll on shit on you. you, Harry. I shit on you. I will shit on you. Jag tog Gorgas. Jag fick därför. Inget land. Nej, vi tar bara här. Oh shit, ich Vad hade är det? OP-vapnet. Ja, Andreas! lät ju. Lag. Oh. Han får bara straight to the point, man. Är det att det är... Nej, det är Andrias. Andrias?
Tit. Oh. Det mest perfekta internet Hallå? ever. Hallå! Hallå! Gott Andrias, du kom åter. Hej. Nej, jag datt inte. Esbern, nicht mit mehr. Levi, lägg fram av 4. Nej, han var inte med i det där. Allt läkar jag mer. Du tjötar nu, Esbern. Det ska du få igen. Wow, du får inte minna. Jag säger det till mamman min. Så kan man säga du, Esbern? Nej, Andreas? Kamal, hej då. Ja? Kamal, hej då. Norsk. Jag har Norwegian. Jag glömde köra med show. Norwegian alltid. Jag glömde... Samma 25 då är också. Yes, det var det man. Oh no, we should distract. Stimper så. I'll get you. No! No, no, not mom. Fuck! Oh, Fuck you, Frank. Eat shit! Shit for Frank. Vad har vi här? Ah! Du ser nu. Jag borde bara hoppa i och Okej. finish the job här. Herr War. Ja. Här är en airstrike. Här är sned strike. Du ser strax i släp, jag vet. Hey, War. But that, yeah? Gillar. Eller läkast och sånt där. Assläger. Check mitt ben, men... Vi drack det shit Gorgus, look, what the fuck can I... Gå för mesh! Går gott. Ella uppe på det. God. Åh, vad dyr i vattnet. Nice. Tappers, Esbern vinner, Andreas, what the fuck? Boy! Right, Levi. Åh nej! Det fanns inte mittlen! Akkurat. Only weakness! Only weakness can arm mig. Jag fanns inte jag någonting. Ja, värsta det. What's this? Close enough. Det ska du få igen. Yes, sir. Let's kick some butt. Take that! You be dead. Uh-oh. Yes sir. Nej! Han åt nästa mig. Jag kommer under. Kan tui, eller kan mun tjej med tjejer att tycka om. No, Frank? Det är inte självan. Lägga som champion. Ja, det är Just as Crucify. Captain Gorkasau. Kan jag? Tack, Levi Levi. drab. Ja. Okej, bra. course. Tog in fair, Andreas också. Jag var... Tick tock on the clock. Ba da ba da do. Ja, alla fel där. Jag har för det. De skulle nytt det. Du borde rakt mail med det. Åh, det är gott. Special delivery. Så. Borde kasta ner till Esbern. Eller SC. Jag vet inte vad det ska göra. Jag vill bara räkna vid alla fancy, Beno. Draga med. Jag tar ett häppe. Det var Ja, ju nej, upprepade. jag gör inte Arne Andrias i dig. Åh, brukar vi utlopp. Oh, yeah! Damn!
montage! Here's the for you. Esbern, I'll get my revenge for this. Nei, det var så ganske godt. Det gjør det stolt, tror jeg. Cool. Åh, Nej, du viste perfekt. det forför det. Ah. Exakt, Fuck it. det lyckas. You can do... okej. Come on, tjejer. Kasta vänta det. Come on, man. Come on, man. Aj, det där var tjejen. Seriöst. I'll get you. Missade ju Ja, det. jag missade du. Liksom the carrot jumper eller whatever den heter. Yeah. Carrot jump. Okay. Okay, hvordan gjør vi dette? Bob from work. Det. We're there. Okay. Bob Hamburger. Bob from work. He's doing the work. Bob Hamburger. Levi, basically hvordan det ligger her i 78 Frank som er samlet inn her beina det. Så her Bob from work, Franks mom, her var Carl from AA, her var Altså, er det så en fra Vesen og næsten, hæ? Shit. Nei, det tar jeg lort der jeg er snø. Han hade bara shit. It's the cheerleader. Ja! Ja! Ah, come on! Dette er nye. Nej, det dör ju inte. Nei, jeg døy ikke. Ah, Hva heter det? Okay, go big or go home. Come on. No! Shit. Shit, that's very good just though. I Jump took and show a up. Took a huge dump, man. I took a leap of faith and I failed. Det er så krekk om det. Det kan gå runt i shit. Ah, No! No! Hva så? Ja. no. Nei, det er ikke det. Hey, Heavy. hey, man. Imagine it. Which we are cheerleaders støye? Like, what the heck? Så ikke en point du gjør det. I did. How is it done? Vi ska köra sådär. Hej, hej! Ah. Oh no! Det var så godt. Come on, det stiger. What? Andrias då inte? What? That's not how it... Ut Andrias. Spel för nyer, what the hell? Okay. Ja. Nej, det först crashar inte, det var bara nyer. Hey, man. Hey man. Jeg har hørt at du damer gaver. No! No, vi kör några gånger! No! Don't play the cover. Jag får lida mig. Seriøst dette? What? What the? Busse? Ikke døyre på det, allt ivelig med. Ja, så hesen. Hvis hesen ivelig med, så er han fortjent. Shit. Shotgun att han Shit, han drar. Shit, han dör ju. Hesen finns 50. Så. Ja. Ska stanna Han fyra är shit. Han är shit. Ska stanna fyra! Ja men vi. Ut vet det. Jag vill ta den där kassan. You ain't getting it. Yep, Levi. Yes sir! Yes sir. Bruk vinter, Levi! Rakt Bob! Hey! Use the wind! Nu kör jag går Bob från byen och så. Kör Frank! Frank! T. Hast. Frank! T. Jag får inte hålla igång. Lick! War! We gotta save the The Princess Zelda got and took her away, and now the children don't play. Kassa, you can do it! You can do it! Jag kunde räkna. Nej! Det var så att vi väger Frank. Kanske rätt Frank. Åh! Det var så att vi... Jag är så tatt vi. Okej. Jag är så tatt vi jag svär men det är inte Ja. tatt knock. Ja, inte tatt nog. Ja, jag kanske ska välja. Hadouken! Jag Hadouken! förstår Fan välja. of Paris. Okej, never mind.
Han klarar sig, Andrias. Esbern, han klarar sig fint. Ja, altså. Ooh. Very fancy, eh? Okay. Steno. Tror jeg sin more fancy. Grenade! Nej, det sa Christian fortsätter fancy. Just you wait. Just you white. Oh dear. Franksters, det går väl? Kan det mail med just? Eller, oh no. Redact cheerleader. What to do with you? Redact cheerleader. Bitten så super pro. Vi bouncer det shit. Så Vi klarer ikke... Oi, kanskje klarer det. Ok, men Levi, vi prøver. Okay. Watch this. Oh, fuck Esbern! I'm on a roll! Damn! Bit for bit. Okay, war is going to war. War is going to war. Levi, type fire. Levi. Andrias vinner. Han drar ju 100 löp. Det er du eisne. Ja, men... Nej! Jag kan inte bruka han. Han fänger under skruva. Du kan bare se den ut. Ja, du har hela tiden. Esbern! No! Stay away! We could Meet your grandma! No! Vent i! Just you Ah, wait. Jag var skit rasslar inte bara, men vi... ja! Hvor er brassen? Jag vet inte. Yes Jag sir. hade kunnat tappa det där. Ah, ok, kanskje skal Bob gjøre. Jag hoppar i åt. Hei, Spæla. Men väck! Jeg tror vi Väck! testa, jeg får testa nå. Väck! Andreas. Ok. Väck igen! Jeg får reka meg selv nå, bra? Ja. Nei. Ok, jeg får ikke reka til hun da. Vad fuck röjde Andreas? Jag vet inte vad det är. Kan. Du just spaced the hole för att käka till Andreas. Tack. Ja, right? Okay. Yes sir. Link. Väck! We came to town. Save! Ah nej! Räknelskaft! Vad som hände vi? Vad händer? Wow! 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 Wow, Minns what? de där... Wow! Wow! What's swear. going on? I Nej, know. kom on, jag svarar inte mer. Minns du där... Captain N? Ay! Där... Captain N? Yes, Wow! Det är Ja. De Wow! fem så här shit. Esbern skal target han med. What is this? Aha. Esbern skal target han med. What is this? What's going on? Det är det attaste. Papa's got a brand new bag. Fast walk. Det yeah. kan jag för några Esbern? Ha? Kan det fast walk? Fast walk? Det är så gångt du kör där. Screw- Eller screw du kör där. Shut up. Ja. Shout it there. Shut up. Shit! Oh, Oh dear. Oh, nice! Det ska du få igen. not bad from work. The roll! Oh fuck. Levi er ikke vi har vært framme for nå. Ja. Kassa! Levi! Levi! Bara vänta du. Yes sir. Ja, vet allt är så jävla. Yeah. Hejda. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? No! No, Levi! No! No! Oh, Ja, synd. ja. Det var synd. Thanks. Did some damage.
Ja. Inte mer Let me show you how a real man do. Andrias. You shot the Richard. Boom. Nej, allt för att gärna gamla. Jag får lära Levi det. Thank you, mister. What the hell, Esbern? Oh. Oh. Fatality. Esbern. Jag får Levi lycka alla mig ner. Levi, Levi, Levi. Inte Levi, kan du säga någon? Levi! Levi? Och där ja. Levi och dig, Levi. Oh, jag kan... Levi och dig. Shut up! Levi och dig. Nej, Clash. Levi. Levi, Levi. Clock is ticking. Vad ska jag Levi. göra? Levi. Ja. Andrias, det var chans att slå ner i Give vattnet. them up. Oh. Yes, sir. Ah, shit. Yeah, man. There's a tiny flaw in your plan, I Levi. got you, switch worm! Switch worm! Nej, det är Jo. det vapnet som inte är lov till att bruka i spel. Andreas, Det enda do som it! det som inte är lov. Det är Do it, Andreas! det är inte lov. Switch worm! Nej, för det var ångad jag spelade det att sitt us. Att det är jag tänker man inte brukar i spel. Switch worm, Andreas! Kom igen då. Hurry! Jag var bara räkna. Tap och ta beller. Ja, Ja. ja. Ja, switch Ja. worm är det enda som vapnet som man inte ska bruka. Jag säger att du ska switcha worm. Yo, man. Ja, Nej, men... du brukar switch worm, det är inte spalt worms vid det här. Shit, det är sensitivt om det där. Oj. Ja, det beräknas av vapnet i spel och det ska man bara inte bruka. För jag har alltid spelat stort så brukar man det inte. Okej, kan jag linjalen köra? Well, ja, Yeah! det är ju... Yo, die in hell. Yo, damn hell. I'm dead. Okej, switch worm nu, Levi! Inte the mailman. No, Andreas, då fuckar jag upp. Träffar den här. Ja, Andreas som kommer till han lika väl. Inte jag switch det. Revenge. Det var det. Ja, Esbern vinner via kappa. Det var fängare när skruvar, kom on. Jag fick en skruva. Come on. Cut me some slack. Skruva. Skruva med ur, Esbern. Screw you. Åh, det är gott med snart uppåt sig. Plop, plop. You be dead. I'm an awesome worm. Yes, sir. Okej. Oh, ein armor core, 3 worms. Only one will be Select worm. victorious. No. No. 3 worms, but only one victor. Victor. Oops. Yes, sir. Så... Så Gustavit. Kommer ut för din hål då. Ja. Det är allt. Jag vet inte vad jag ska göra, ta jag kom ut. Vet du inte. Det är bara heavy. Han är också soven. Jag vet inte vad jag ska... Nej! What have I done? Wait! What Yeah. have you done? Okay. Nej! Han lever död nu då. Nej, det är. Nej. Det går för ett touch nu, det går för livet nu. Nej, vi... Fuck Jerry Tam! Vi står fem i ojärs. Left Vi står fem i vatten. Levi, borrmaskinen och ställer Here's your chance, Levi. Det tog chanser, Levi. Det tog chanser att vinna. Nu är det inte att tjäna ganska efter. Alltså.
We can do it. Yes, we can. Cause of Levi. Levi. Grep att de var The med. crowd goes wild. No. Oh. Get on up. Fälla jag like. Fälla jag like. Get on up. I douche hoppade Andrias. Ah, det shit. Ja. Vänta. I'll get you. Fuckar jag upp. No! No. Ja, Cassius, men okej, jag kan kasta nej. Party time! En kassa! Det är inte kassan Esbern. Fett kassa honom! Fett kassa honom! Nej då. Kan jag hävja? Kan det... Kan du morda med mig Esbern? Ja, jag som är redan ihop sig. Armageddon. Var inte för Armageddon. Ja? Ja, så är jag bara jätta. Jag hoppas jag hoppar i attret nu, det är så hilarious. What the? Smarty. Bummer. No. Så, Esbern vann. Vi är kappa. Trutche vann. We were killed by war. Killed by war.